Andreas, när du fick den här frågan om att skriva musiken till den här uppsättningen, var det en självklarhet? Ja. Varför då? Det är så att det var Nasse som frågade. Och vi kände honom lite innan. Jag visste, jag kände till Nasse hade gjort. Och sen så vi kände till Aniara också. Och att det var liksom en framtidsstora spelare för ett tag. De kände opera som är mycket mer, egentligen mer liksom en tolvstegs musik. Andreas Kleru, Andreas Kleru. Andreas Kleru, Andreas Kleru. Ni vet vi slår på stort så det är bäst att se upp. Inte menat som ni trott, vill bara mycka mer slut. Av flaskor på vår port kommer aldrig ge upp. Jag tar efter samma krav som Andreas Kleru. Andreas Kleru, Andreas Kleru. Letar efter samma krav som Andreas Kleru. Andreas Kleru, Andreas Kleru. Vilket är mot på dag som Andreas Kleru. Letar efter samma krav som Andreas Kleru. Vilket är mot på dag, inhalera fet slut. Lyssna skriv mot någon dag, sen får jobbet gjort. Leker viktigt och får dra, vi har många kort. Och att vi pratar här är bara transaktioner. Inga miljoner är jag god för så vi samlar kronor. Men vi skiter i, vi tar risken och blir klipsen. Och vi sitter med vackra, skaffa nyckel. Vi sticker, vi är skyhöga. Nudda himlen, det är nyskördat, så rullar filter. Samma sak dag efter dag, vi rullar spliff varje udda timme. Jämna också, det är ingen stopp när vi lämnar Stockholm eller Göteborg. Det spelar ingen roll, vi vill leva som om vi aldrig kunde gå på. Min generation är knullad, vi börjar flumma strax efter vi slutar sport. Annorlunda och kanske dumma, men aldrig skulle vi skjuta koks. Vissa dumma unga, de tror vi kundar och bryr oss om vad de tycker. Men du kan fråga oss om du undrar något och sen studsar runt på två kryckor. Ni vet vi slår på stort så det är bäst att se upp. Inte menat som något hot, vill bara mycka mer slut. Av flaskor på vårt bord kommer aldrig ge upp. Jag tar efter samma krav som Andreas Kleru. Andreas Kleru, Andreas Kleru. Letar efter samma krav som Andreas Kleru. Andreas Kleru, Andreas Kleru. Vilket är mitt på dag som Andreas Kleru. Har hinkat Jack hela dagen så jag vinglar fram. Röker inte crack, gör inget farligt, inte det minsta gram. Kanske någon bash med inget dåligt så jag skiter i. Eller lite knatch, det är nästan lagligt, fan ni dricker vin. Vill bara leva våra liv som Andreas Kleru. Vi delar på allting fast vi har en bred trupp. Och vi siktar mot stjärnorna, ni kan kalla oss TV4. Säg fel sak till fel man och bli